och hästarna är på väg mot startplatsen. Då har vi de åtta ekipagen med 100 meter kvar till start. Där lämnar startbilen fältet galopp 2 Damn Good June till ledningen nummer 1 Opal Viking. Ett Opal Viking har täten galopp för 6 MacTube Jet. Ett Opal Viking för 3. Diskvalificera nummer 2, Damn Good John. Ur den första svängen, ett Opal Viking ledare där bakom 3 Sissi Jean Buku. I andra spår 5 Nolte fram då via tredje spår nummer 4, Dumle Loss. Halvvarvet 11,5. Ett Opal Viking har nu 4 Dumle Loss på utsidan där bakom 3 Sissi Jean Buku, 5 Nolte så avslutar 9 Gazza Degato utvändige 7 Panhandle Hall. Vi har de här med drygt 800 meter till mål. Ett Opal Viking har 3 Sissi Jean Buku i ryggen. Först i andra spår nummer 4 Dumle Loss med där bakom 5 Nolte. Upp till 1000 meter med ett Opal Viking i täten, kilometern 12,3. Farten väl uppskruvad, dryga halvvarvet till mål, viskar in i slutsvängen. Nummer 1 Opal Viking leder på utsidan där det finns 4 Dumle Loss. 3 Sissi Jean Buku följs i rygg på ledaren där i andra spår 5 Nolte lucka till 7 Panhandle Hall Gazza Degato nummer 9. De är här i mitten av slutsvängen dryga 300 meter till mål halva längdens ledning för nummer 1 Opal Viking på dennes utsida nummer 4 Dumle Loss. Vi har de här vid upploppets början längdens ledning för nummer 1 Opal Viking. 1 Opal Viking 4 Dumle Loss försöker att gå i närkamp. 1 Opal Viking eller 4 Dumle Loss fortsatt övertag för invändningen nummer 1 Opal Viking. Enqvist. Här har vi dem. Vinnare i V5:s fjärde avdelning, nummer 1 Opal Viking, Jorma Kontio.